Anna Tärnheim. Tack så mycket. Hej. Jag skulle bara vilja rikta några ord till kvällens vinnare av det här fina priset. Njut av de 2 minuter du får här nu i strålkastarljuset och den här kvällen, för det är din kväll. Av de 12 månader då du är Sveriges popdrottning, för det går jävligt fort. Och sen om man har tur så får man presentera pris. Och jag fick visa lägg för att komma in här idag. Knappt. De nominerade är